Det var Givenchy, kung av Tsin, som byggde den kinesiska muren och brände alla böcker i Kina. Detta hände på Hannibal-tid innan Jesus var född. Annan, klara jobbet med glans, gå i land någonstans. Ta en kyss eller två i en yrande dans. Så länge skutan kan gå, så länge hjärtat kan slå, så länge solen den glittrar på böljorna blå. Hav under bugande palmer jag såg, hur våg på våg i svallande tåg emot Chiles klippiga stränder kom rullande in. Oh, detta brus när ett skimrande svall fann mig och tog mig i famnen. Oh, när delfinerna dök bland korall och en vinröd klänning blev min. Då sjöngs där i Valparaiso en söt liten sång. Rosita, Chilenita. I havet, i Stilla havet, står hajen på språng. Rosita, Chilenita. Kondoren på Cordilleren är bister, jaha. Ormarna börjar skallra i Tarapacá. Och sju glada sjömän rundade hornet idag. Och Rosita vill alla ha. Och du predikade att man alltid skulle bemöda sig om att bära snygga underkläder. Ja, det är viktigt. Utifall att man råkar ut för en olycka. Till exempel störta med ett flygplan och hamna på sjukhus. Ofta var du som den lyckliga nudisten. Ja, så. Ja. Inte dansar jag vals när det passar i all sin nudistens attityd. För i valsen är man pryd. Men se polkan går i nord som i syd. Ut i dur går i ur går i skur. Kultur har frisk och fredig fart. Och vad det är underbart att få naken dansa polka. Hoppsan sa sig upp i svängarna, hoppsan sa sig upp i svängarna. Polkan går på gröna ängarna, polkan är nudistens musik. Och hur skönt att utan kläderna, långt från hala dansgolvsbräderna, dansa få i sommarkväll. Polkan naturell, naturell. Och vad polkan gör mig själv. Hej, sunda glädjen bland nudisterna. Luft och sol plåna bristerna. Ifrån gässan ner till vristerna. Att vara naken gör det sinnerigt. Ria fadda, ria fadda, ria fadda, rallan la. Rallan la. Ria fadda, ria fadda, ria fadda, rallan la. Ho, hoppsan sa. Ja, titta där. Längtan och målet för mannens drömmar. Och längtan och mål. Tycker jag att vi, jag gör som man gör på Pampas, nu vänder jag mig om och säger till Sven Bertil så här. Med det sagt så vänder jag mig åter till ceremonimästare Tob junior och frågar om, jag märkte att jag trasslade in mig lite där. Det var bara ni som märkte det. Jo, om serenaden till Fragantia finns med i den där apparaten. I Kubas natt en röst från din estancia. Och doft av rosor som är din arom. Sveper hit ner och talar ofragancia. Talar ditt och kärlekens idiot. Glömsk av mig själv, jag fylls av dig till bredden. Fastän du gömmer dig och inte blir mig när. Himmel, du kom ändå till blomsterbädden. Månen går ner i
lyssnar här. De vackra underverken på västkusten. Då är det kanske dags att vända blickarna österut. Ja. Där vi också har tillbringat stor tid och upplevt väldigt mycket både vackert och roligt. Ja, det är sant. Det är sant, ja. Bertil. Det är sant. Jo, det är sant. Jag kommer tänka, jo, här ska jag höra. Jag kommer, när han säger, vända blickarna österut. Jag kommer att tänka på Håtösvantar i norra Roslagen. Där förstår ni, där upplevde jag mycket roligt, kan ni veta. Och nu, unge man, om jag behöver fråga om den finns med och om du vill sjunga den för oss här, så gör jag det högaktningsfullt nu. Din fråga är mitt startskott. Kalle Schewens vals. I Roslagens famn på den blommande ö, där vågorna klugga mot strand och vassarna vagga och nyslaget hö, det doftar emot mig ibland. Där sitter jag ut i person på en bänk och tittar på tärnor och mås. Min älva, du dansar så lyssnande tyst och tänker att karar är troll. Den skälver din barnsliga hand som jag kysst och valsen förklingar i moll. Men hej alla vänner som gästar min ö, jag är både nykter och klok. När morgonen gryr skall jag volma mitt ö och vittja 200 krok. Fördömer dig skymning och drag nu din kos, det brinner i martallens topp. Här dansar Kalle Schewen med Roslagens ros. Han dansar där solen går om. Jag tänker på, vad minns du av Sjötala, Sven Bertil? Jag minns att jag som pojke utvecklade en icke oäven talang i konsten att försvinna spårlöst så fort jag förmodades rensa trädgårdslanden. Ja, det, tur var säkert det att du försvann. Ja, för då? Annars hade du säkert i din iver rensat bort både gullviva, mandelblom, kattfot och vad var det mer? Ja! Har du varit där och tittat? Rönnedal han skuttar med ett skratt ur sin säng. Solen sår på Hårberget, sunnan vind brusar. Rönnedal han valsar över Sjösala äng. Hör min vackra visa, kom sjung min refräng. Tärnan har fått ungar och dyker i min vik. Ur alla gröna dungar hörs finkarnas musik. Och se så många blommor som redan slagit ut på ängen. Gullviva, mandelblom, kattfot och blå viol. Titta, ropar ungarna, pappa är en brud med blomsterkrans i håret och nattskjortan till skrud. Och se så många blommor som redan slagit ut på ängen. Gullviva, mandelblom, kattfot och blå viol. Nu får du upp igen. Rönnedal är gammal men han valsar ändå. Rönnedal har sorger och ont om sig kiner. Sälla får han rasta, han får slita för två. Hur han klarar skivan kan ingen förstå. Ingen utom tärnan i viken, hon som dök, och ekorren och finken och vårens första gök. Och blommorna tog blommor som redan slagit ut på ängen. Gullviva, mandelblom, kattfot och blå viol.
Och de absolut vackraste ögonblicken för mig under våra konserter på Gröna Lund, det var när du som avslutning reciterade Min älskling, som ju framförallt är tillägnad mamma Astrid. Och hon satt alltid i orkesterdiket framför scenen, omgiven av fotografer. Ja. Och ibland gick du ner på knä och kysste den skära rosen innan du kastade den till henne. Och att se så mycket kärlek strömma mellan sina till åren komna föräldrar, det lockade många gånger fram en tår av rörelse hos mig. Och säger, min älskling, du är som en ros, en nyutsprungen skär, som den ljuvaste musik, min älskling. Så underbar är du, min vän, och ser så vacker ut. Ja, älska dig, det ska jag än, när havet sinat ut. När hela havet sinat ut och bergen smält till glöd. Ja, älska dig, det ska jag än, när jorden ligger död. Min älskling. Du är som en rosi. Och den finns jag med i den där i alla fall. Vad hette den, sa du? Stockholms melodi. Nej, den har jag aldrig hört. Har du aldrig hört? Jag bara skojar, Evert. Nu driver han med mig igen. Vi tar den. Kan vi fånga den? Ja. Se hur hela Uppland står i lågor. Kvällssol brinner bortom Solna skog. Grön som är emot violetta vågor. Brunnsviks vassen står där gäddan slog. Långt i syd mot bleknad himmel blänker fönstrens rad som guld på Södermalm. Och på slottet vakten flaggan sänker. Stockholm svalkas efter dagens kvall. Men i detta flockar som buketter av syrener, rosor och tulpan. Stockholms unga damer och koketter skymta fram i fejns och röda kvar. Dans på svins, en kärleksnapp på Kina. Stulen lycka går på Rivoli. Såg du bleka greven på Regina? Har du hört mitt hjärtas melodi?